Hej på resten av vloggen. Innan jag fortsätter den här vloggen, innan jag fortsätter med den här vloggen, så måste jag gå bort med det här. Faktiskt min, medicindosett kan jag säga egentligen. Det är måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag och söndag faktiskt. Och dessutom så har ju Tindra varit ute på nämligen. Och varit och tittat på en teater och gått på en teater med sitt boende. Faktiskt bara en sån sak. Jag bara säger det bara. Det kan hända att jag vloggar om det. Faktiskt. Det är så jag tänker nu bara. Hon var i Göteborg och gjorde det. Det ska jag säga nu. Tindra har varit i Göteborg i söndags. Så var Tindra i Göteborg med sitt boende. Bara för att hon var och tittade på en teater. Missade det då, vloggen. Det var inte sant, hon gjorde också det. Och bara det är snart, inte ännu snart, den 30. April då, efter hon fyllt år, så ska hon till Prag med sin boende för första gången. Så missar inte det vloggen heller. Faktiskt. Det ska jag bara. Men nästa vlogg är inte om Tindra. Kom på nu. Faktiskt. Kom på nu precis. Det är vloggen efter det. Då ska jag göra det. Jag kom på att nästa vlogg är om mig. Kom på nu faktiskt. Kom på nu. Faktiskt. Och det är just om. Att jag har. Så här. När jag var liten så gick jag på ballettskola, faktiskt. Och det skrev jag på sig, tänkte jag, faktiskt. Så jag tänker bara nu. Victoria har gått i ballettskola när hon var, mindre, eller? Eller yngre? Mindre var det. Faktiskt. Men det gjorde jag då när jag var mindre faktiskt. Så nu måste jag är om det faktiskt. Victoria gick på ballettskolan när hon var mindre. Missade den där vloggen. Det var inte sant faktiskt, jag skojar inte. Och det var på riktigt nu faktiskt. Och sen skrev hon till Rocket igen. Faktiskt. Återigen. För att de har gjort nya videos igen på TikTok faktiskt har sett. Faktiskt. Och det ska jag gilla imorgon. Faktiskt. Tindra och Kitty har gjort många nya TikTok-videor på sin... Faktiskt, så kan jag säga egentligen. Så här. Tindra och Kitty har gjort... Tindra och Kitty har gjort nya TikTok-videor på Tindras TikTok-konto. Missade inte den vloggen. Det var sant, för det har jag gjort faktiskt. Det har jag sett idag faktiskt. Det var ändå bra att de gjorde det. För jag ville att de skulle göra ändå det. Faktiskt. För jag känner båda faktiskt. För att Kitty har jag känt i 5 år. Känner jag 18. Och sen så har jag känt, Tindra har känt över jag var liten till och med. Bara en sån sak. Och så ska jag också göra också en vlogg om återigen om Lestals att göra om Jessica Andersson också. Alltså vann och det också med artisten Jessica Andersson vann Lestals 2011. Missade den vloggen. Det var sant, hon gjorde också det. Och så ska jag också göra att Charlotte Leva med Talang också kommer i Talangjuren också. Bara en sån sak. Artisten Charlotte Perrelli har varit med i Talangjuren en gång tidigare. Missade inte den där vloggen. Det var sant, hon har varit det. För det har jag sett på YouTube. Det är alldeles strax i målning. Men innan det ska jag diska. Innan det gör målet ska jag diska mina saker.
Med mina saker, faktiskt. Jag ser också om min Tinder också kom på nu. Jag ska också göra lite mer vlogg om min Tinder också kom på nu också. Att vi har börjat käka på street taco tillsammans. Faktiskt. Faktiskt. Så missa inte den här vloggen heller. Victoria och Tindra har börjat att käka, här, Victoria och Tindra har börjat att käka, ja typ såhär ungefär typ. Att vi har börjat, ja jag vet faktiskt. Jag har det bara. Victoria och Tindra har börjat att käka, nej just det ja. Så här. Jag ska göra något också i sig, men jag ska också göra att jag har önskat att jag gör det. Jag har alltså gjort det faktiskt, vi. Så här ska jag göra, det är så fel. Jag ska också göra tjej kanske, men det måste jag göra också med Oscar och den här vloggen till och med, bara en sån sak. Så jag tänker på den bara. Idag fick Victoria träffa sin före detta konfirmandkompis Oscar Johansson. Som har gått med på Victorias VIP-grupp tidigare. Ja, ungefär så. Han har gått med i min grupp tidigare faktiskt. Bara sån sak. Nu kommer min personal in. Hallå Vika. Kläder igen. Raffat. Så mycket så är en viss grej. För det är Vickan och jag. Vi är från samma stad. Precis. Just det där ordet för att vi kan säga. Victoria, ska du... Vart är din... Där. Ska vi se? Yes. Blir det bra? Ja. Okej. Då kommer jag strax. Jag ska bara dricka lite te. Ja, du har 15 minuter. Och det ska jag. Faktiskt. Det är sant faktiskt. Han har gått på med min grupp tidigare, i min VIP-grupp tidigare, men inte längre. Men titeln är ju som jag sa innan faktiskt. Idag har Victoria träffat sin före detta... Idag har Victoria träffat sin före detta konfirmandkompis Oscar Johansson. Missa den här vloggen, det var samma gist, för det har jag fast idag. Faktiskt. I nästa vlogg är inte med Oscar dock, nej. Utan då är det annan sak faktiskt. Och det angår om helt annan grej faktiskt, egentligen. Jo det är visst om jag tittar faktiskt, nästa vlogg faktiskt, jag kom på nu. Jag kom på det precis. Faktiskt.
Jag kom på nu att jag tänker bara nu. Victoria och Tindra har varit här. Jag tänker bara nu bara. Det är ju vad det känns som att göra. Att vi har varit där. Nej, vad är det? Ska jag göra? Jag sa fel, förlåt. Det är jag som är Tinder, jag sa fel. Jag vill egentligen inte göra Tinder och Kitty egentligen som helst. Så kan jag säga. Jag har inte tittat till det här nu, men jag har på att Tinder och Kitty. Jag sa fel. Tindra och Kitty har varit på IKEA med vad så här. Tindra och Kitty har varit på IKEA så här. Tindra och Kitty har varit på IKEA med våra jobb ifrån ja i ja för jag så. Men det har varit det faktiskt. Det syns nog är om det att det har varit att det har varit på IKEA med våra jobb för helvete. Jag vet inte, så missar inte den vlogg igen heller. Så jag tänker bara nu. Tindra och Kitty har varit på IKEA med en av våra två av våra kollegor ifrån Hellberget. Missar inte den här vloggen. Det var sant faktiskt. Jag ska börja måna nu. Innan jag ska diska snabbt. Faktiskt. Men den här vloggen är som jag sa innan. Att jag träffade Oskar idag nu igen. För det var sant för du och jag han tog upp med oss för några år sedan nu. Det var tio år sedan faktiskt. Och nu så tittar jag ju på det klippet som jag gjorde vlogg på sist faktiskt. Det fanns en pensionär som var med i talang 11 2011. Men Tobbe och Marco trodde han sa Turbjörn. Den har jag gjort redan, den vloggen. Men jag har inte gjort att Marco har varit med på TV-program tidigare med sin mamma. Den har jag gjort igen, men jag kommer göra det. Och sen ska jag också göra också att han är med i ett annat program. Just. Just. Vi kommer oss. För 2013 faktiskt. Jag döptes 2012 faktiskt. Jag kan säga att jag har sagt innan. Jag kommer göra vanligt med mig också. Victoria döptes när hon var 15 år gammal. Missa inte den vloggen heller. Det var sant faktiskt. Och så ska jag också göra lite mer till Kitty lite grann. Och så ska jag också ligga med och Tindra. För att det är också tjej. Så det är lite. Jag vet inte Tindra, jag vet. Det var Tina som skrev till mig. Jag ska alls svara nu. Jag ska diska snabbt också. Faktiskt. Men som sagt, nästa vlogg. Vänta. Jag vill svara just nu. Nästa vlogg är om IKEA att göra. Att Tindra och Kitty varit där. Och så ska jag också göra att de varit beställda också till och med. På en sån sak. Tindra och Kitty har jobbat på så här. Ryklubbor. Ja, typ ja, så här. Tindra och Kitty har jobbat på stallet en gång tidigare i Gråbo. Till och med bara sån sak. Och så ska jag också göra om mig och Tindra varit också. Att vi har varit på resurscentrum en gång tidigare i Vanguarden. Också faktiskt.
Victoria och Tindra har varit på resurscentrum med Agoren en gång tidigare. Minns inte de dagen heller. Det var sant, för det har vi varit faktiskt. Och sen så ska jag också säga att jag och Kitty har också gjort en del också. Du ska också göra en privat blogg också om Tindra och Kitty att göra också. Att de har varit en grej. Och det är också en till också till med hemlighetspärlan till också. Så missar inte den vloggen heller. Så missar alla de här inte med alla de här vloggarna nu. Nu ska jag fast skynda mig dricka med te och så ska jag faktiskt gå bort köket jättesnart och diska. Och så ska jag gå in till badrummet i morgon faktiskt. För att det är nu dags att verkligen göra mig ordning inför att lägga mig faktiskt. Ut en annan sak, på tal om det, en annan sak, helt annan sak nu, så jag tänker, vad nu? Just det, Rangdahl är också, har varit också på ett företagsgig, som jag har glömt sig förut. Jag vet inte, Tindra. Jo just det, jag kan påla en sak. I gymnasiet, jag kommer att de har ju också Tindra, vänta säger jag. Jag kan inte svara nu. Ja, jag vet på det. Men i alla fall, jag ser lite mer vlogg i alla fall på kanalen. Men också kommer det finnas... Ja. Både om Tindra och Kitty, det kommer också vara... Om... Faktiskt, så det är lite såhär vloggar, faktiskt. Jag är ju så att, jag vill säga det, att jag och Tindra och Kitty har kort ute också. Men vi har gjort saker. Bara sån sak. Missa inte de här vloggarna i alla fall. Faktiskt. Och gymnasiet, faktiskt, har varit och bovlat hos mig i tisdags. Just det, jag tror också om att ja, vi har i familj haft, alltså vi har haft husdjur också. Så kik in med vloggarna nu och ha en härlig liten vlogg. Och så gott hjälpa och glatt hjälpa och glopp påsk.